33 16 eller 34 05 eller 42 16. Vad säger jag? Ställ upp en formell för y när y är summan av t och x. Summan har någonting att göra med addition hela tiden, så y är lika med summan av t och x. Eller ni kan skriva på det här sättet. Det är ingen skillnad. B. Differensen av x och 25, så y är lika med x subtraherar med 25. Den här får ni inte göra. Så säger jag där så. Y är lika med 25 minus x. Det här är helt fel. Det ska vara differensen av x och 25. Så x och 25. Den här kan bli negativ. Här också kan bli negativ. 0. Men efter 25 då allting är positiv. Här är det positiv. Från. Till och med. Mindre än 25. Och sen blir det negativ. Men den här som de efterfrågar. C. Produkten av 5 och z. Så har vi y är lika med produkten av 5 och z. Inte x och z. Eller där också. Okej, att skriva på det här sättet. Den heter addition och multiplikation. Inte subtraktion. Addition och multiplikation. Ordningen av termerna eller faktorerna har ingen. Det påverkar inte svaret. Det blir riktigt.